2015 och kanske framförallt kommande 2016. Då är det riktigt VR-fokus och VR-hype. Och så även på årets Dreamhack. Bakom här så ställer Nvidia tillsammans med HTC ut det här headsetet Vive som det har snackats väldigt mycket om. Och det ska ju lanseras om inte allt för lång tid. Och Kenneth och jag, vi fick en chans att testa här. Och ingen av oss har hållit på med Vive innan. Vi har kört Oculus en del, men den enda egentligen på redaktionen som har testat just Vive är Jakob. Så ja, men det här måste vi göra. Vi fick en tid och vi rumlade in här. Ja, en kvart var ungefär med massa olika demonstrationer. Och jag har använt DK2 framförallt av Oculus Rift en hel del. Och det här är väldigt, väldigt annorlunda kan man säga. Visserligen bildkvalitet och alla sådana grejer det upplever jag som bättre, upplever det som mer följsamt. Men det som framförallt gör skillnad är att man kan gå runt i de här miljöerna. Som ni har sett så kräver ju Vive en smärre mansion mer eller mindre. Och det är ju vad Nvidia och HTC har byggt upp här bakom. Ganska stora rum där man kan gå runt och titta på saker och vända och vrida och böja sig runt och bakom. Men samtidigt är det verkligen det som gör grejen. Det är riktigt, riktigt tufft. Vi fick testa lite olika delar. Bland annat att man målar i tre dimensioner. Riktigt häftigt. Jag hittade något suspekt verktyg där man sprutar stjärnor och snöflingor. Och så stod jag där i något mål och kände mig som att jag... Var redo. Om jag hade rökt på någonting, jag vet inte, det kändes väldigt mysigt och fluffigt och puffigt och sådär. Ett annat demo, man skjuter zombisar som anfaller, var ganska kul. Någon blandning mellan Lucky Luke och Left 4 Dead, man stod där och ja, kände sig allmänt cool, blåste av pistolerna. Ja, det behöver man ju inte göra, men ändå. För man har ju också, det är värt att nämna, de här handkontrollerna som följer med och man kan trycka på olika knappar för att göra olika rörelser, till exempel skjuta och sådär. Väldigt följsamma måste jag säga, när det väl fungerar, det buggade lite för mig. Kenneth hade sönder innan, det är sånt som händer. Andra demon vi körde, en står på ett däck med massa fiskar som simmar runt, världens största blåval simmar förbi. Och sist men inte minst så var det ett Portal-demo. Alla som har spelat Portal skulle garanterat uppskatta det här. Tårtan var med. GLaDOS var med givetvis och lite andra väldigt gott om mysiga Portal-referenser. Lite olika roligt så att säga, men gemensamt är att det ger en helt ny dimension jämfört med Oculus. Just det här att kunna verkligen röra sig runt i rummet med då den uppenbara nackdelen att man måste ha ett rum typ dedikerat till det här. Kenneth när han körde, han var fram och slog på mig med handkontrollen, lite ohyfsat sådär. Jag höll på att snubbla på kabeln när jag gick runt. Ja. Det krävs verkligen en hel del utrymme för att det ska fungera bra. Men när det fungerar bra så är det... Ja, det tar VR-upplevelsen till en ny nivå. Det är den absolut bästa VR-upplevelsen som jag har haft i alla fall. Kul att vi fick chansen att testa HTC Vive på årets Dreamhack-mässa. Och vi kanske ska göra som så om vi orkar att vi lägger upp någon form av oklippt version av mig och Kenneth. En halvtimme när vi går runt och viftar med de här grejerna så får ni själva titta. Man ser en smula dum ut. Men ja, om ni får chansen, se till att testa HTC Vive. Antingen om ni är här på Dreamhack. Jag tror man kan boka tider och hålla på och greja. Eller vid något annat tillfälle. När det har kommit ut sen. Kanske inte alla ska gå och köpa. Men ta chansen att testa. Roligt. Kul!